kan göra så. Hallå allesammans. Idag har det varit första maj och ja, det är dagen efter valborgsmässoafton alltså. Och det här är ju en dag vanligtvis för arbetarna då de demonstrerar och sådär. Men det har inte jag varit med på faktiskt. Därför att det har varit Växjöloppet. Idag så då blir det lite film från Växjöloppet som var nere vid Strandmjölket. Den blev väldigt, väldigt kort därför att jag började väldigt sent, kom iväg väldigt sent så att jag hade aldrig mött upp Tore innan utan jag fick ställa mig någonstans bara vid starten. Och jag lyckades få Tore på bild faktiskt så att han är med vid starten. Och sedan så ställde jag upp mig någonstans vid målet sen för att och försökte komma så nära målet som möjligt, så jag gjorde faktiskt ett djärvt tilltag och ställde mig bland alla de tävlande. Och där får ju egentligen inte jag, där fick ju egentligen inte jag vara, men jag var där i alla fall. Så att bara få så bra bild som möjligt när han kom i mål. Och det blir inte så mycket mer just i den här videon, för jag vill inte blanda in det någonting annat. Hittills har jag ingen aning om vilken placering han kom på faktiskt, men han sprang på 1 timme och 1 minut och det är faktiskt väldigt bra faktiskt. Så det är vi väldigt stolta över honom faktiskt idag. Och här kommer en liten film från det. Här är han. Jättefint. Här är min Gustafsson har kommit i mål nu. Ja. Bra tid. Har du? Ja. Du är trött antar jag. Får du dricka och äta något? Marcus Johansson från Nordic Free. Välkommen in i mål. 10 kilometer sprungna. Nu har du druckit lite och ätit. Druckit lite? Får du berätta hur det var? Det var bra. Jag hängde med klungan där. De första 3 kilometrarna. Ja. Och sen så blev jag trött. Jag fick ta lite vätska. Man kom efter ganska fort. Ja. När man stannade för att dricka lite. Ja, nu blåser det. Vi får kanske texta detta. Ja, och sen så hade jag lite sällskap, lite då och då. Hade du? Jag träffade några att prata med. Och sen här då, när jag sprang här, så var det kämpigt i simhallen. Och sen så såg man i mål och då blev man så himla glad. Ja. Ja, okej. Det här var allting från idag. Det blev en väldigt liten film. Jag ber om ursäkt för det. Ni är ju vana vid att få lite mer just nu. De här senaste gångerna. Men jag kommer att lägga ut nu en liten film inom det närmsta här. Om en samling från Snapchat-filmerna. För er som följer mig på Snapchat så har ju ni säkert redan sett många av dem. Men jag tycker många av dem är så bra. Så att, och jag har sett att en del brukar lägga ut sina filmer på Snapchat. Så jag tycker att det kan jag lika väl också göra. Så att alla får ta del av det. Yes, men jag hoppas att ni har haft trevlig valborgsmässofirande och att ni har fått en väldigt härlig, skön första majdagsfirande också. Vet inte vad ni har gjort. Nu tänkte jag avrunda det här, redigera detta och sedan så tänkte jag plugga lite grann innan jag går och lägger mig. Så hörs vi av. Ni får det så bra. Hej, hej!